Det är inte bara lyx och glamour för Anna Anka. Åtta år efter skilsmässan från Paul Anka ligger exmakarna fortfarande i rättsliga tvister. Anna berättar att så sent som i januari möttes hon och Paul i en ny fem veckor lång omgång i domstolen. Och Det kostade henne miljontals dollar. Något som inte avskräcker henne, då tvisten handlar om vårdnaden kring parets son- men det är ett smutsigt spel och Anna berättar hur exmaken Paul gång på gång kommit med påstådda anklagelser om hur hon betett sig illa mot barnen.